följarnas stöd till Charlotte Perrelli efter matförgiftningen. Charlotte Perrelli drabbades i tisdags av en riktigt otrevlig överraskning. Efter att ha ätit fisk drabbades hon av en allvarlig matförgiftning och behövde ringa ambulansen. Nu berättar hon om vad som hände sedan. Matförgiftning kan drabba även den bästa. Det fick Charlotte Perrelli, 48, själv erfara i tisdags när hon råkade ut för ett riktigt mardrömsscenario. Hon fick nämligen en stark allergisk reaktion och började må riktigt dåligt efter att hon ätit fisk. Dagen efter händelsen beskrev hon på sin blogg hur hon fått hjärtklappning och svårt att andas. Igår beställde jag hemleverans av färsk fisk, vi tillagade den åt. Efter var 20 minuter gick jag hjärtklappning. Röda fläckar över hela kroppen som så småningom övergick i att jag först svullnade upp, mage, hals och hela ansiktet, stora svullna läppar. Det stack i hela huden och jag kräktes flera gånger, skrev Charlotte i sin dagen efter den hemska händelsen. Charlotte Perrellis allvarliga matförgiftning, kallade på ambulans. Hon beskriver hur hon började få svårt att andas och att de ringde på ambulans, som gav henne två adrenalinsprutor i rumpan. Så småningom började den konstanta färgen blekna och jag blev återigen fläckig så som det började. Histamin förgiftad. Svullnaden och halsen gick ner något och EKG såg bra ut. Vilken pers, fortsätter hon. Charlotte skrev vidare hur viktigt det är att maten är förvarad i rätt temperatur, speciellt så här under sommaren. Vidare tillade hon att hon mådde okej då, en dag efter händelsen, men att hon var trött. Charlotte Perrelli talar ut efter matförgiftningen, så mår hon nu. Nu har ännu en dag gått, och Charlotte kommer nu med en uppdatering om sitt mående. I en Instagram-inlägg skriver hon att hon nu är på benen igen. Ljuvliga kvällar i 35 graders värme. Stora middagar med familjen, igår kväll på Apelsintorget. Ett par dagar efter att jag blev matförgiftad så är jag nu på benen igen. Puh! Vilken pers! Mer om det på bloggen, skriver Charlotte i Instagram-inlägget. Kommentarsfältet till inlägget är fullt av stöd till den olycksdrabbade Charlotte Perrelli. Skönt du är på benen. Matförgiftad är 1000 gånger värre än magsjuka, skriver en person. Stackar, skönt det värsta är över, skriver en annan och massvis av andra liknande kommentarer från människor som sympatiserar med Charlotte. På bloggen har Charlotte även skrivit att hon nu kommer att utredas för fiskallergi. Hänt har sökt Charlotte Perrelli Anders Jensen,